Vi tänker oss nu att du ska forma ett fyrbent djur. Då får du en lerklump och så kan man börja på det här viset. Man modellerar fram djurets ben. Här har vi två stycken ben, sen jobbar man vidare. Som du ser så jobbar man i huvudsak med pekfinger och tumme. Så jobbar man fram och tillbaka. Sen ska djuret ha även ett huvud. Det här är ett sätt att jobba på. Jag ska sen komma fram till ett annat sätt. I första läget nu ska man inte jobba så mycket med detaljer utan man gör det ganska grovt. Nu ser man ju heller inte vad det ska bli för ett djur utan det kan bli i stort sett vad som helst. Det här är en metod. Sen ska vi se en annan. Man kan även göra som så att man bara formar till en kropp och ett huvud. För att i det här läget ska nu lerklumpen delas mitt itu. Det gör man med ståltråd på följande vis. I det här läget är det väldigt bra att ta hjälp av en kompis. Den ena håller i djuret och den andra delar med ståltråden. Man ska få två ungefär lika stora delar. Sen ska vi då gröpa ur innanmätet. För att veta ungefär hur tjocka väggarna ska vara så kan man rita ut på det här viset. En knapp centimeter brukar vara lagom. Så tar vi fram nästa verktyg, en mirett. Med den gröper vi då ur innanmätet. Nu får man ju så att säga lite extra lera här. Och den kan man då använda till att forma ben, huvud, svans och allt vad det nu är som man ska ha på sitt djur. Man får känna efter och känna på ett ungefär så att man får någorlunda jämntjocka väggar. Hur det ser ut inuti det är inte så noga. När vi så har gröpt ur den andra halvan också och känt efter så att väggarna är någorlunda jämntjocka. Det får inte vara för tunt för då kan djuret säcka ihop när vi jobbar vidare med den. Nu ska dessa båda släta ytor ruggas upp. Det kan man göra med det här träverktyget. Så gör man en lite knoglig yta och sedan när man för samman de båda halvorna så att säga smälter de båda halvorna in i varandra. Så gör man så här, runt om hela, på båda halvorna. Då ser du här nu hur vi har två stycken halvor med uppruggade ytor. Och då kan du tänka dig hur de här så att säga kniper in i varandra som två kugghjul. När vi sätter ihop dem. Sen ska vi limma ihop de här. Och limmet det är någonting som heter slicker. Slicker är en blandning mellan torkad lera och vatten som har lösts upp i varandra. Så tar man ett träverktyg och så brer man på detta slicker ungefär som när man brer smör på sin smörgås. Det sätter man på den ena halvan, tar på ganska rikligt, runt om hela. Så där, då har vi slicker på den ena halvan. Då tar vi upp den andra. Och för de båda halvorna samman. I det här läget kommer du upptäcka att de kommer inte passa som hand i handske exakt. Utan den ena kanske lite större och den andra lite mindre. Men då gäller det nu att släta ut den här skarven och skillnaden däremellan. Och då jobbar man dels med fingrarna och dels med ett verktyg. Skarven här emellan ska bli osynlig. Ibland kan det vara lite större håligheter, då får man lägga dit lite mer lera. Så man knådar samman och pressar dit. Som sagt, fingrar och verktyg. Anledningen till att man gör djuret ihåligt är att det senare ska brännas i keramikugnen. Och om det då inte är ihåligt så finns det stor risk för att den spricker. Därför gör man på det här viset. Sen om det ska vara en spargris, då måste det vara ihåligt, annars kan man inte stoppa ner några pengar. Sen ska vi sätta på ben på djuret också, så man får vara lite försiktig i det här skedet. Man får inte ta i för hårt heller, för då sjunker ju alltihop samman. Nu ska vi sätta på benen. Det här tänker jag om att det ska vara innan bakbenet.
Som ni kommer ihåg, när man satte ihop två lerbitar, då måste man rugga upp de båda ytorna så att de griper tag i varandra och sitter fast ordentligt. Först den ena, sen den andra. Så tar man fram sin burk med slicker, som är som ett klister. Sen ska kroppen och bakbenet bilda en enhet, så att säga. Så man får släta till och släta ut och få bort alla skarvar. Då jobbar man återigen med fingrar och med verktyg. Om det är någon bit som man tycker sticker ut eller det blir för mycket gropar, då får man lägga dit lite mer lera. I svåråtkomliga skrymslen, där måste man jobba med verktyg. Sådär. Sen ska vi sätta på två framben och ett bakben. Inalles 4 stycken. Sen kan det vara så att man ska sätta dit öron. En nos, mun, en svans må hända. Nu har vi tagit fram en målarkniv. Med den här målarkniven ska vi göra ett hål i djuret. Det ska bli en sparbössa och då behövs det ett myntinkast. Det här myntinkastet kan ni placera i stort sett var ni vill på djuret. Det kan sitta på ryggen, på magen, det kan utgöra munnen. Ja, ni hittar på själva. Det här hålet tjänar två syften. Ett är att det är ett myntinkast. Två är att det måste finnas ett hål in till ihåligheten. Genom detta hål ska då luften passera när vi bränner djuret i keramikugnen. För att om det inte finns något hål, då är det stor risk att djuret spricker när vi bränner. Du hinner troligtvis inte göra färdigt ditt djur på en lektion, utan vi måste fortsätta nästa vecka. För att djuret inte ska torka måste du lägga in det i en prasslande plastpåse på följande vis. Var försiktig här nu så att du inte knöcklar ihop armar och ben och öron och allt vad det nu är. Det ska vara så lite luft som möjligt i plastpåsen. Då får du linda in det lite försiktigt så här. Och lägga det på den brickan som jag har visat. Och för att veta vilket djur som är ditt så skriver du ditt namn på en tejpbit och sätter fast på plastpåsen. Så ses vi nästa vecka.